Hej alla söta och välkomna till avsnitt 76 av Stellan-bloggen, ja! Idag är det torsdag den 24 juli 2014. Imorgon är det fredag! Och jag har fått två kommentarer på bloggen, så jag passar på att svara på dem nu. Jag är hemma hos Peter, det är därför det ser inte ut som hemma hos Stellan. Pip! Pip! En kommentar från Felicia N, som skriver en massa snälla saker. Jag har det inte precis exakt i huvudet just nu, men det var någonting i stil med nämen no. Och Felicia tyckte att jag kunde prata om hur kristna ser på piercingar och tatueringar. Och jag kan bara tala utifrån hur jag har uppfattat deras syn. Och i en svensk kontext så tycker jag att kristna har väldigt, alltså såna som är uttalat kristna, har inte jättemycket talan liksom. För att det är så pass många som är uttalade ateister, det är liksom en majoritet. Och även många som fortfarande är medlemmar i Svenska kyrkan är ateister och har bara inte gått ur kyrkan än. Så deras syn, de håller nog den lite, jag vet inte vad deras syn är, för det är ingen som uttalar sig så där inför mig. Det är ingen som har liksom häcklat mig eller trakasserat mig för hur jag ser ut. Ingen som använder kristendomen som ett argument. Så att jag kan inte alls hålla det emot dem på något sätt. Det är inte som i vissa stater i USA där det säkert skulle låta väldigt annorlunda efter vad man har hört och så. Men ja, har du något att tillägga om det? Nej. Har du, jag frågar Peter här, du som är piercad och så, har du pratat med någon som påstår sig vara kristen som använder det som på något sätt ett argument för du får inte se ut som du gör eller någonting? Nej, det skulle jag inte säga. Nej, så jag säger att jag har ingen som helst referens där. Faktiskt, Felicia. Sen så har jag en kommentar från Erik som säger att min blogg är bäst, men han frågar om det är lämpligt att vara lärare om man har piercingar så som jag har. Och då vill jag ställa några följdfrågor. Och det är först och främst, vad är lämpligt? Vem bestämmer vad som är lämpligt? Det är ganska fegt att svara på en fråga med en fråga. Men jag undrar liksom, ordet lämpligt, jag har behandlat det faktiskt i en av mina C-uppsatser. Den behandlade om det är lämpligt att en lärare som är politiskt aktiv undervisar i samhällskunskap. Det var lite det som var kontentan, att ja, vad är lämpligt och vem bestämmer vad som är lämpligt? Är vi självcensurerande? Så när det kommer till piercingar och att jobba som lärare. Oj, vad mitt smink har runnit. Det ser hemskt ut. Jag bara förutsätter att om det inte är liksom någonting som påverkar undervisningen, så förstår inte jag hur det skulle kunna vara olämpligt. Är det olämpligt för en lärare att ha kort hår som kvinna, kanske? Är det olämpligt? Är det olämpligt för en lärare att ha ett visst klädesplagg, liksom en blommig kjol? Är det olämpligt och varför? Så jag tror när det kommer till frågor om lämplighet så ska man väl kanske fråga sig själv. För det är mycket bort nu i ens egna fördomar faktiskt. Jag har ju hört flera människor som säger sådana saker som att ja, men jag tycker inte att man ska kunna vara lärare och se ut som du gör. Fast de åsikterna brukar mest komma från människor på nätet som inte har någon presentationsbild och som bara i princip är nättroll som vill provocera. Och ingen har kunnat lagt fram ett vettigt argument för varför det inte skulle vara lämpligt. Lämplighetsfrågan är väl snarare om personen bryr sig om elever och faktiskt vill att elever ska lära sig någonting. Det är ju egentligen i centrum, tänker jag. Och att man faktiskt tar sitt uppdrag på allvar. Det är väl en lämplighetsfråga om något. Så jag skulle väl säga att jag tycker absolut att det är lämpligt. För att det visar ju också att
Eleverna kan få den här konstiga uppfattningen att det är okej att se ut som man vill i ett land som är fritt. FIFA. Jag gjorde ju, jag gjorde citationstecken när jag sa fritt också. FIFA. Fy fan. Peter spelar Diablo 3. Ja. Vilket inte är lämpligt. Vi ska se vad, nu slår han, han står här och viftar med en grej. Vad har, du för, vad har du för vapen? Jag har knivar på händerna. Olämpligt! Ja. Nej, jag vet inte. Jag tycker det är en konstig fråga faktiskt att, att ställa. Olämplighet, liksom. Det är bara utseendemässigt. Vem bryr sig, liksom? Är det olämpligt för en lärare att vara överviktig? Liksom. Vad skickar det för signaler? Vi måste ju tänka på barnen! Jag spelade några roliga sällskapsspel igår med några kompisar. Tsuro hette ett av spelen. T-S-U-R-O. Väldigt roligt, kan rekommenderas. Går fort att lära sig. Och är beroendeframkallande och kul. Sen ett annat spel hette Love Letter. Också väldigt roligt, snabbt att lära sig. Och beroendeframkallande och kul. Det är två spel som Stellan rekommenderar. Har du något att rekommendera, Peter? Förutom Diablo 3? Peter rekommenderar Diablo 3! Ja! Ja! Jag kan rekommendera Peters soppa. Den var jättegod. Det var, ska vi säga, äpple, squash, purjolök, curry, ja. Och peppar och salt. Och buljong. Ja, jättegott. Det var riktigt gott faktiskt. Det var lite sådär, först så tänkte man, ja men den är ganska mild. Och sen så kom den här kicken. Så det var nice. Riktigt fint. Hur många, det var, vad var det, ett äpple, två squash? En purjolök. En purjolök. Och det var det? Det var det. En liter buljong. En liter buljong. Hur enkelt som helst. Jajamän. Så, nu har ni fått ett recept också. Uh-huh. Ja. Bara en massa positivt. Jajamän. Stellanbloggen, ja! och det var allt jag hade. Jag ber om ursäkt om jag inte hade något sånt där konkret svar att ge angående lämplighetsfrågan och mycket piercingar och sånt. Jag kan inte vara en representant eller ambassadör för alla piercade heller. Jag talar ju bara utifrån min egen uppfattning. Fast det är bra att ni frågar mig istället för att fråga någon som inte har piercingar. Faktiskt. Men ja. Gud vad jag är svettig och glansig, ser jag. Det ser äckligt. Det är sommar. Ja, det har varit så fantastiskt varmt idag. Gått runt i mitt Spanish linne. Så det är nice att man kan gå runt och visa armarna lite. Men det är väl inte så trevligt att alltid vara klibbig heller. Visa tennisbollen. Ja, just det. Tennisbollen. Tennisbollen. Pingisbollen, om jag får be. Ja. Okej. Okay. Tack för att ni tittar. Ni är bäst, sötast och underbarast. Och skriv gärna kommentarer. Och... hej då!